Ja, då är vi ute på en kvarterservering och då är det så att som ni hör är trucken tyst. Och varför är det? Jo, därför att vi har två stora elbatterier som är då EcoFlow som gör att den här värmer igång. Plus att kylbänken som vi har där, den är också igång. Den är igång på ett batteri. Sen så har vi en till batteri här uppe. Och den kyler då drickakyl 1, drickakyl 2, musik, högtalaren. Nu är den inte igång för att jag pratar. Plus att den har kassan igång här. Och på så här vis så behöver man alltså inte ha någon generator. Och man kan ha en tyst servering. Och inte spy ut en massa avgaser. Sen finns det solceller till den här. Så man kan ladda batterierna medan man håller på och serverar mat. På så vis håller ju batterierna längre. Självklart. Så här ska vi nu testa hur länge de här batterierna håller. Och som ni hör, det brummar ingenting. Vissa generatorer kan ju bli lite elaka i ljudet. Här är nu serveringen klar och det är 2,5 timmar senare. Och batterierna har funkat väldigt, väldigt bra. Hållt den här som sagt värmeskåpet igång. Haft ett kylbänk. Det har varit musikanordning, det har varit kassa. Och det har varit mer kyla som sagt. Det vi gjorde här var att vi switchade. Eftersom den här uppe drar då den här delen så drog den så mycket mindre ström än vad den här värmeskåpet gör. Den gör att det drar iväg. Men nu med att man hade två med sig så är det inga problem. 3 timmars servering, allting funkar som det ska.